Neos, en av hans bästa medlemmar. Jag skrev den tråkiga kycklingen. God morgon. Jag hade faktiskt inte alls tänkt att vlogga idag. Men så kom vi till mammas kompisbutik Bag All och kände bara så här: jag måste visa er det här, för det här ligger i Stockholm, det är en nyöppnad butik. Jag har så mycket härifrån. Och sen ska vi äta lunch, jag ska gå och köpa möbler till lägenheten. Så att jag tänkte, varför kan inte ni få följa med? Det var ju ett tag sedan vi såg så här på YouTube. Så häng på! Det här är alltså, hej mamma, Bag All butiken heter den. Det finns en sån här butik i New York, men nu har han tagit hit den till Stockholm. Och det är så fina tygpåsar och allt som du behöver för att resa. Eller bara vara lite läckrare. Packa din resväska med stil. Allting som jag har när jag packar finns alltså här. Så nu ska jag visa er. About to leave, already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away. To a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. Den här är superb när jag reser och har mina locktänger och plattångar i. För att den är, vad heter det här? Att det är så här värmetåligt tyg inuti, så att du kan liksom lägga i din locktång eller plattång när den faktiskt är lite varm fortfarande. Om du måste göra en snabb packning. Så att den här är life savior. Även den här när jag reser och har mina smutsiga underkläder och strumpor i, så lägger jag ner den i den här. Så det är jätteenkelt sen när man kommer hem och ska tvätta. Vill ni komma hit, vilket jag tycker att ni bör göra, är det på Roslagsgatan 21. Det här är vid Vasastan nu, va? Ja. Ja. Och köpt den här grejen. Och man kan också få sitt namn monogrammerat. Nej, vad säger jag? Monogrammat. Så som jag har fått här på min nya beachbag. Och så kan du även monogramma saker på dina kläder. Som du har en jeansjacka kan du monogramma något quote eller något bakom. Love it! Titta de här, vad söta, som man hänger i sina finklänningar i. Och sen det här är nog min favoritväska. Jag har den och så har jag den med vita öron. Och det är så gulligt. Så nu ska jag fan, jag kan inte säga det på svenska. Nu ska jag monogramma mitt namn på den här smyckes... där man kan ha sina smycken i. Den är superbra. Så hänger man sina ringar här på. Sätter på örhängen här och så armband här i. Och så kommer det stå mitt namn här bak. So clever. Och den här ska också tydligen komma med något annat mönster här inne. Och så ska det stå my bling bling därpå. Så nu har jag fått mina fina saker monogrammade. Monogrammade. Så min beachbag och min smyckes, vad kallar man det här då? Smyckesförvarings bla bla bla. Det kallas för trifold på engelska för att man trifold. Det delar. Kolla vad fint! Perfekt när man reser så inte smyckena blandar ihop sig. Ja men eller hur? Och förstörs. Och man kan ha ringar där och allting. Nej men titta. Ska ni få träffa min kompis Jennifer? Här är Jennifer som har märket och startat det och har butiken. Ja. Som har New York också med den här bag. Ja, den finns i New York på Manhattan Street. Mott Street. Mott Street. Hur länge har ni känt varandra då? Vi har känt varandra sedan vi var 11 år. Det var typ 15 år. 15 år nu. Mm. Härligt! Ja. Ja. Härligt när man inte blir äldre. Ja, absolut. Nu ska vi gå på Spy Bar. Kom. Jag fick precis reda på att de här pompomsen är gjorda av folk i en liten by uppe i bergen i Thailand. Och tack vare att de gör de här pompomsen så har de råd nu att gå i skolan och få utbildning. Vill ni stödja det så tycker jag definitivt att ni ska komma hit till Bag All och köpa lite beachbag med pompoms. Mm, de får göra dem där och sen så. Kan barnen gå i skolan? Väldigt fint. Ja. Take my hand, we'll make it somehow, we can't miss out. Innan vi går och äter lunch, som jag tror blir på Rosendals trädgård, så ska jag gå och hämta lite smink och hudvårdsprodukter. Titta på min vackra hemstad Stockholm. Nej, det är min hemstad. Det är så vackert. Jennifer var tysta, du vet inte riktigt var du hör hemma. Nej, Jennifer, hon bor i New York. Nu ska vi till, vart ska vi? Till
din gudmors ställe kan man säga. Till min gudmors hotell, Skeppsholms hotell, och äta lunch. Och ni får se det om en sekund. Jag tycker ni ska lägga på lite skön musik här. Så, ett tips. Ett tips från mamma Pernilla. Kör någon cool låt. Piccadilly Circus cool eller något. Ja. Ja, faktiskt. Jag tycker det var bra. Jag tycker det var grym. Ja, men det var jätteroligt. För det, alltså det... Så nu ska vi alltså gå in till Skeppsholms hotell restaurang. Så här kan man ligga och sola också. Det här tillhör då hotellet. Det här. Och det här ligger så på Skeppsholmen som är, ligger precis, alltså det är jättenära stan. Det ligger vid Grand Hotel. Jag vet inte om jag ska ha regnbågslax, räkmacka eller köttbullarna. Jag röstar på regnbågslaxen. Regnbågslaxen. Jag röstar på köttbullarna. We shall see. Bröd, mina vänner. Det är livet. Här kallar jag service när man blir bjuden på ett glas champagne. Det är ju faktiskt fredag. Tack, ja, vi tackar så mycket på Natchi. Tack. Tack, gudmor. Jag har lite strax i din fisk där. Ja. Och sen kommer det pannkaka. Tack så mycket. Gud, det var gott. Tusen tack. Mums. Oj, vad gott. Får jag beställa för ett sidoställare? Maten var så god. Jag har suttit och hört folk skrika från Gröna Lund. Ni får prata när jag bloggar. Och nu ska vi beställa in dessert. Var det gott? Det var jätteunderbart. Supergott. Hett tips om ni kommer till Stockholm eller är i Stockholm. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Died with my own doubts. Om ni undrar vad jag dricker för te så är det... Nej, det undrar vi inte. Jag undrar inte det, jag vill inte veta vad du dricker för te. Jag vet faktiskt inte om det är green tea eller mint te. Oh, men gud, berätta mer. Men gud, alltså. Var det intressant, tyckte du? Ja, var det mint te eller vad? Men folk brukar undra vad jag dricker för te. Okej, okay, på riktigt? Ja, på riktigt. Okej, okay, då ska ni få veta det nu. Vad är det? Det var green tea. Okej, okay. Var det bra? Det är bra. Nu vet ni det. Nu har vi då ätit en supergod lunch här på Hotell Skeppsholmen. Som ligger på Skeppsholmen. Och nu ska vi hoppa in i bilen igen. Åka till Dis, som är en inredningsbutik här i Stockholm. Jag ska köpa matta. Jag ska köpa... matstolar, matbord och en lampa över matbordet. Sen ska vi åka till min lägenhet. Visa Jennifer, mammas kompis som ni fick se tidigare, som då bor i New York. Så hon ska få se min lägenhet och hur den ser ut. Då kommer också ni få se den. Och sen då ska jag ha ett möte med min gamla ekonomitjej. För att min ekonomitjej som jag har nu, som sköter min ekonomi, hon är på semester. Då ska vi in till Dis. Köpa lite möbler. Dino är med. Mamma är med. Jennifer är med. Säger du? Ska jag övningsköra lite? Så. Ser bra ut. Let's go. Oj, nu har vi glömt säkerhetsbältet. Oj, ja, det kan vara bra, hörru. Det är jag som ska se till dig. Jag är din handledare. Exakt. Du är inte riktigt den bästa handledaren. Inga barn. Så, då har jag varit hos min ekonomitjej Eva som jag hade förut. Hej då, puss puss. Hejdå. Nu ska vi till lägenheten. Och visa upp för Jennifer How my apartment looks. Yes. Och för alla som undrar, jag har övningskörsskylt på. Min mamma och jag har tagit handledarkurs. Och allt är lagligt. Allt är under kontroll och Bianca kör jättebra, kör du verkligen. Tycker du det? Ja, jag tycker du är otroligt uppmärksam, lugn och trygg känns du i trafiken. Ja, men jag känner mig ganska lugn. Och jag känner mig lugn bredvid dig. Mm, vad bra. Mm-hmm. Men kan du filma mig? Vi syns i... Vi ska inte prata.
Nej, det är därför. Men vi syns i min lägenhet. Så när man kommer in så har du hallen här. Då har jag köpt en persisk matta ifrån Ikea. En liten pall ifrån Bennington. Och sen har jag då målat om alla dörrar. Och så finns det en spegel här. Den här spegeln ska sitta uppe på väggen sen. Och den pallen ska sitta i det hörnet. För här ska det komma en... Så man kan ställa av skor här. Och så ska det då hänga kläder här. Och här inne är perfekt förvaring för alla jackor och hattar och skor och... Här ska inte vara ett städförut utan här ska också vara en garderob sen. Som jag sa, det är väldigt mörkt. Men här kommer du alltså in till lägenheten. Här är en slags hall. Här har jag byggt till en vägg. Och här ska det då vara en till garderob för ytterligare jackor och kläder. För jag har väldigt mycket kläder. Här ska det komma en jättefin... De möblerna står faktiskt redan här. En jättefint avlastningsbord och spegel. Skitsnygga. Här inne mitt badrum. Det här ska göras om inom tid. Men det är ingenting jag orkar göra just nu. Det ska bytas kakel har jag tänkt. Så att så här ser mitt badrum ut då. Då har jag jätteskönt med tvättmaskin och taktumlare. Inte för att jag kan tvätta. Men jag måste lära mig det nu. Och så har jag här ett litet städskåp. Eller städskåp. Här jag kan ha mina produkter. Allting kommer ju... Jag har ju så mycket produkter så att jag kommer ju fylla de här. Här är väl antagligen tänkt att det ska vara typ... handdukar, men det kommer inte få plats. Och så har jag härliga så här lådor här som jag ska fylla med produkter. Det enda jag har tagit in hit är doftspray och handkräm. Handdukar. Alltså här är min toalett. Den är väldigt stor, väldigt rymlig, ljus och fräsch. Tycker jag absolut ingenting att klaga på. Men jag vill verkligen göra om det i kakel och så vidare. De här handtagen vill jag göra om. Även de här handtagen. Och sen kommer du ut här då. Det ska såklart bli lampor överallt så att det inte är så mörkt här. Här ska det vara en byrå med en tavla. Jag har tänkt göra en tavla och sätta i massa polaroidbilder för att jag fick en sån kamera ifrån mamma. Här är mitt kök. Köket ska också göras om. Det ska lackas om luckor. De ska bli ljusgrå med guldhandtag. Och sen så ska det bli en vit marmorbänk hela här. Och upp dit. Jag vill även göra om diskon så att den är sådär typ mattsvart eller vit. Alltså bara du vet när det är bara en hel sink liksom eller vad man kallar det. Här har jag inte hunnit få upp någonting. Jo, jag har fått hunnit upp lite plastglas för att jag inte fixat glas och tallrikar och sånt än. Och jag har även en diskmaskin vilket är väldigt skönt och i väldigt stor storlek också. Så här kan man fylla mycket. Jag har tagit hit en juice blender så jag kan göra mina juicer, en brödrost och en champagne. Och sen så vill jag ju någon gång också byta den här. Jag tycker inte den är så jätteläcker just nu. Men det är mitt kök som inom tid ska lackas om och allt det där. Så blir det lite mer modernt. Och sen om man svänger till vänster så ser ni mitt kylskåp och min ugn, mikro, frys. Och allt det andra. Och här ska också även då lackas om. Så har vi min matsalsdel som ska vara här. Det ska komma upp gardiner hela... Alltså överallt i lägenheten ska det vara ljusa vita gardiner överallt. Tunna. Men här då är matdelen. Här ska stå matbord, stolar och matta och en lampa såklart. Kommer vi ut här så har vi min lilla balkongmatta ifrån Ikea. Och här har vi min balkong som är faktiskt väldigt rymlig. Det rymmer både bord och stolar, soffa och grill. Det har jag tänkt. Där ska min byrå stå med förhoppningsvis en TV någon gång så jag kan kolla på det. Här är mitt matbord, eller vad säger jag, mitt soffbord som är så himla snyggt. Soffbordet är ifrån Bennington. Här ska även en soffa stå som är så här ljusgrå sammet med gulddetaljer tror jag. Den ska stå här då och så ska soffbordet stå på den andra ledden med matta och lampa och så vidare. Här är mina IKEA garderober som ska in i sovrummet. Nu in till sovrummet. Okej, bry dig inte om mitt täcke för att det passade inte in. Mitt överkast med mitt täcke eller vad man säger. Här har jag precis lagt in en jättegosig heltäckningsmatta. Och här inne är lite ljusrosa väggar.
Här ska det även in med gardiner som är beige som i sammet som ska hänga hela där. Här är min säng. En jättefin huvudgavel. Typ soffan kommer vara i den här färgen. Den här ska jag ha mitt städskrubb. Först hade jag tänkt att bygga en massa hyllor här. Och ställa alla mina skor. Men jag måste ju ha mitt städskrubb någonstans. Så att mitt städskåp får vara där. En liten pall ifrån, också från Bennington. Här så ska jag ha mitt sminkbord med min sminkspegel. Och därför så är min pall där. Jag vet inte om den är för låg än. Den kanske kommer få komma ut i vardagsrummet. Men det kommer vara där. Sen kommer såklart en lampa. Vad heter det? Sängbord med två lampor på vardera sida. Här så kommer min garderob som ligger där ute och väntar. Kommer sättas upp här. Här är Marky som ligger i sin lilla urna. För han är alltid med mig. Det var sovrummet. Det här är lägenheten, hörni. Den är väldigt, det är en stor tvåa. Den är väldigt rymlig. Väldigt ljus, fräsch. Jag älskar den. Jag älskar att det finns väldigt mycket förvaring. Jag har ju ett ganska stort källarförråd också. Utsikt över sjön där borta har jag också. På sommaren är det jättefint. Och det är perfekt med din att jag bara kan så här gå ner och så precis gå ut vid gräsområdet. Det här är exakt varför jag vill bo i norra Djurgårdsstan då. Som är cirka 10 minuters gångavstånd från stan. Men det var en start. Nu har jag filmat alldeles för länge. Ja, kanske nu. Det är åh oh, gud, vilken ful. Vilket stort ljus. Ja, men det där är bara för att. Det får jag ändra. Oh my god. Någon spillde soja. Inte på en gång. Inte på mattan bara, för då blev jag galen. Det var så lite. Det var då jag och Kjell middag. Theos, en av hans bästa middagare. Jag stekte en tråkig kyckling, en fryst kyckling. Och gjorde en sås på fetost avokado. Med potatis. Alltså den tråkigaste maträtten jag kan tänka. Potatis, hur sällan han äter det? Jag vill du ha mer lax? Ja. Och din pasta som du gjorde som jag sa som var nästan lika god som Olivia. Kan du laga pasta? Vill du säga hej till bloggen? Hej. Vad som ni vet, jag kommer ju ta en takeover snart. Har Theo öppningsscen? Nej, han får inte. Nej, varför inte? Du får lita. Theo är singel. Har aldrig som han där. Vad skulle du göra om du gjorde en takeover då? Vi får se. Stay tuned. Välkommen till min säng. Nu har jag och Theo legat i sängen ett tag. Vi har precis facetimat med Filip. Legat med mobilen och legat och snackat lite. Och glöm inte att följa mig på Snap. Oh my god, lägg av. Lägg av. Men glöm inte det. Följ mig på Snap, Theo Wahlgren. Ja. Nu har mamma, grejen är så här, mamma är här, vi är här ganska länge för att mamma tvättar. För att hennes tvättmaskin har pajat. Men nu är två tvätt klar. Tvättar. Två maskiner är klara. Jaha. Så nu ska vi åka hem till Benjamin och kolla film. Vad ska du menar till film? Oss, inte till Benjamin. Vi ska åka hem till Benjamin. Jag menar så till, alltså vi ska åka till hem till mamma. Oh my god, men Benjamin är vad ska vi kolla för film? Little Man, snälla. Vad är det för någon? Världens bästa film. Alltså det är världens bästa film. Ja, skitsamma. Jag vill bara förlåt. Säga att jag har alltså universums skönaste säng. Eller hur? Helt. Jag har en fin sänggaven. Nej men seriöst, min säng är faktiskt den skönaste sängen jag någonsin sovit i. Håll mig! Oj. Nej men gud, du sitter där som ett mobboffer. Där ska jag ha mitt sminkbord by the way. Kan ni komma nu? Nej. Kom nu. Alltså vad fan händer? Ja.
Kom nu! Tänk. Nej! Kom nu då! Mamma vägrar gå för att min säng är så skön. Kan ni bara gå? Vill du sova kvar här? Ja, du kan, Theo kan vara din handledare och köra dig hem. Alltså det är så skön med sängen. Jag kan säga nedan i beskrivningen vart sängen är ifrån. Ja, verkligen. Vet du var sängen är ifrån? Är ni från Bennington? Jo, det är jo. Vad heter det? Bennington, hett tips om ni vill köpa jätteskön säng. Här är fina Marky. Nu sitter Theo på mobbplatsen istället. Nej men seriöst, kom nu. Kom nu, alltså jag vill kolla på film. Klockan är liksom 10:30. Okej då. Vill ni se hur det ser ut i mina garderober då? Medan de här, så här ser det ut på båda. I båda dörrarna. Love it. Men nu går vi, ja bra. Så, då går vi. Så nu är vi hemma. Theo har druckit äppeljuice. För att Theo älskar äppeljuice. Då ska vi kolla på film och så. Jag vet, jag har ingen aning om hur lång den här vloggen är. Men jag tänker att jag avslutar den här. Kul att ni kollade. Och tack Jennifer för alla fina påsar. Och necessärer och sånt som jag fick. Jag är super glad. Nu fick ni se en liten första inblick på min lägenhet. Och som sagt, jag ska göra om golv. Jag ska göra om badrum. Jag ska måla om väggarna gråa. Jag målade om dem. Men de blev lite mer blå än gråa. Och köket ska göras om. Jag väntar ju sagt på möbler. Element ska bort. Blablabla. Jag ska verkligen börja göra flyttvloggar. Men efter den här filmen så kommer det komma en Q&A. Eller svar på en Q&A. För att jag skrev ju ett blogginlägg om att ni skulle fråga frågor. Och jag har fått typ så här 300 frågor. Glöm inte att prenumerera och likea den här videon och tyckte den var kul. Så syns vi i nästa video. Och tills dess så får ni följa mig jättegärna på mina sociala kanaler. Bianca Ingrosso och Instagram. BiancaIngrosso.se blogg och BiancaIngrosso1 på Snapchat. Var det du som pruttade, Theo? Du får inte nutta. Okej, hej. Fun fact, Benjamin har aldrig någonsin tagit en nej men snälla. Nej. Jag skulle precis säga Benjamin har aldrig tagit en pianolektion i hela hans liv. Och så bara hejdå. Han skriver också sina egna låtar.